Dessa är nominerade till Täby stadsbyggnadspris 2021. Åkerbyparken har utvecklats till en sammanhållen och vacker park som erbjuder många olika upplevelser. Här finns platser att mötas, platser för vila och för aktivitet. Med Esplanaden och Estrids torg har ett nytt samlande stadsrum skapats med en tydlig och igenkännbar karaktär som förbinder Täby torg med Tibbleområdet. Norra parken 1 ligger vid Näsby slott och är flerbostadshus. Ett fint exempel på en tidlös attraktiv boendemiljö i ett kulturhistoriskt värdefullt område. Norden i Täby park, ett uttrycksfullt stadskvarter som delats upp i flera volymer för att ge en varierad gestaltning. De platsmurade tegelfasadernas kulörer samspelar med varandra och binder ihop kvarteret till en väl gestaltad helhet. Klövern i Täby park. Kvarteret har delats in i flera huskroppar med olika uttryck och varierande material såsom tegel, puts och trä. Äppelträdgården vid Näsby slott är ett vårdboende. Byggnaden har delats upp i mindre volymer som anpassar sig till slottet och områdets karaktär. Stor vikt har lagts vid bearbetning av proportioner och detaljer. Gå in och rösta fram din favorit. Taby.se/stadsbyggnadspris.